God morgon! Niklas, för helvete. Var med nu, filma till vänster om dig. Nu har kungen kommer. Tjena! Tjena! Ja, det är vackert. Snygg, snygg. Här är det så, vackra. Vilken jävla kung. Idag ska vi leva en dag som en av Sveriges största stjärnor. Jag tror det till och med är Sveriges största stjärna. Det är det kanske. Jag tror det. Ja, Katte Pau pratar vi om såklart. Vi är alltså utanför Pau. Hon bor på Söder. Hon har precis vaknat. Hon har försovit sig. Vi ska upp till lägenheten, se lite vad hon har för morgonhumör. Ja, och jag vill också se, för har hon studion hemma som hon liksom filmar? Hur går det till att filma kalasen? Ja, exakt. Ja. Eller alltså kalasen. Och framförallt, hur mycket pengar tjänar hon på det här? Och sen också, jag tycker det här är ju så roligt, för Katte Pau har vi ju pratat om i 6 år. Jag dröjte in mig och Kalle. Sen begynnelse. Fan vad ni har tjatat. Ni har ju något förflutet. Får jag fråga er en sak? Vet ni vem Katte Pau är? Ja, det vet vi. Favoriten är PH. Ja. Vi ska hämta henne nu. På riktigt? Ja. Man är vi. Brorsan. Vem ska vi hälsa henne från? Isak. Vi hälsar från Isak. Isak, my brother. Jävla kung, ta på dig om en gång. Kolla, Isak, my brother. Jag har inte sett Isak, my brother. Vad ses. Hej! Hej! Hur mår du? Här bor jag. Jag har precis flyttat in. Är det bra? Det är bra. Hur nyflyttad är du? Alltså jag är ju, vi är 3 månader. Men nej, du vet, det är men jag har inte varit hemma. Jag har inte varit hemma så mycket. Jag har varit mycket resor. Du reser mycket. Mm. Ska vi inte ta och börja med en grej bara? Ja. Namnet, du heter ju Katte Pau på Instagram. Är det för att du gillar katter? Ja. Men titta, vad sjukt är det? Ja, men hur sjukt är det inte? Planen är ju så här att vi är här och hälsar på dig nu. Och sen så ska vi se lite hur du har det här hemma. Och prata lite om vad du gör en dag och sådär. Sen ska vi gå och shoppa. Och sen ska vi dra och fota bilder ihop med Bingo. Och du känner ju Bingo sedan innan. Ja, 2010 känner jag honom. Jag kommer ihåg bilderna på dig och Samir. Ja, det var det som fick mig avstängd från Instagram, så det är därför jag heter Katte Pau nu. Men det är ju egentligen mindre naket än det folk lägger upp. Men vänta, du blev avstängd från, och därför heter du Katte Pau? Nej, alltså jag blev avstängd från min Instagram när jag var med i Paradise Hotel. Mm-hmm. Och för att jag luktade med nakenbilderna med Samir. Så du fick starta en ny? Så jag fick starta en ny. Så menar du? Ja, exakt. Och innan det sätter du Pauline Danielsson. Ja, exakt. Men vad var det här för nakenbilder? De har inte jag sett. Jaha. Den här har du haft i 3 månader lägenheten? Alltså jag har haft lägenheten i typ 10 år, men jag hyrde ut den i 1,5 år, så jag har bott hemma hos min mamma och jag har mitt ex. Jag tänkte typ så här renovera om lite, men... Ja. Den är jättefin, alltså den jag älskar. Den har potential, verkligen, absolut. Verkligen. Så... Har det varit mycket tanke bakom den här skiten här uppe? Är det här du liksom? Det där är basic bitch yard. Okej, det här är pinsamt. Vi har ett rum. Du, jag vet att du har stängt dörrarna där för att du inte vill att vi ska gå in här. Men det här är grejer, alltså det här är bara ett skit. Det här är mitt skitrum. Nej, du skojar. Vad fan har du gjort här? Du, här det är egentligen ett sovrum. Ja, exakt. Och det är ett stort rum ju. Ja. Men här inne har du massa grejer. Men här inne är det mycket som ska slängas och organiseras om. Ja. Det här har gått hem på. Ska säga. På i röv. Hur mycket hade jag kunnat dra hem på den bilden? Jag vet inte, en halv miljon kanske. Det får vi reda. Jag hade kunnat tjäna 1 miljon i månaden, om inte mer på... Ja. Är du seriös? Ja. Men vad ska jag ta bild på då? Nej, vet jag inte. På oss? Jag skojar. Det här rummet, fan jag är inte städer. Det gör inget. Här är ett sovrum då. Här är ett sovrum. Ja, fantastiskt. Det ser ut som ett kläder, barn. Säng, tv. Ja. Det är fan en katt till. Ja, det är 2 katter. Hej! Ja, men titta! Det här var en jävla som skedade sig. Vet du vad jag tänker på? Dragtränaren. Ja, jag vet. Hon har vet du, tagit ett blodkärl i örat. Hon har fått så här blomkålsöra. Ja, vad gjorde det? Nej. Andra låg ner lite där. Och så har MMA-öra. Ja. Hon brottas. Nu lyser när de skakar på huvudet ibland eller typ när de leker. Ah, stackar. Och Callum McGregor. Ja. Okej, okay, sovrummet. Och här är resväskan, för du kom hem i natt. Ja, exakt. Vi visste inte ens om vi skulle få tag i dig. Nej. Men du kom hem i natt från Oslo. Jag kom hem i natt, ja. Ja, men har du varit hos ditt ex? Ja, typ. Och hämtat alltså, sista grejerna. Ja, okej. Okay. Ja. Det var inte så att ni skulle försöka igen. Nej. Det... Ja, och ditt ex, det är han man har sett på TikTok som du sitter i en podd med. Ja, exakt. Ja. Men det var inte han som jag var tillsammans med i Danmark. Det här är någon annan liksom, Brodde det dels på den incidenten som det skrevs om överallt? Att han typ mig och sen tryck min kompis, eller? Jussan, ja exakt. Den är ju rätt brutal ändå. Det berättade du om, med fingret och... Ja, exakt. Var. Men varför vet du han i fingret? Vad sa du? Men vi, ja, han typ tog tag i mig, du vet han i fingret.
Jaha. Det var ju inte så att jag skulle gå fram och bita någon i fingret bara sådär. Spelar du in material här hemma eller är du alltid iväg och gör alltså, det? Alltså grejen är, det är väl mycket så här. Alltså folk vill ju ha en, alltså det känns äkta. Så de gillar ju typ såhär selfies och sånt. Ja. Jag har sett två grejer som jag vill poängtera. Ja. Där inne i ditt sovrum, där hänger en pissdyr Balenciaga tröja. Där är en Prada påse med någon säkert någon klärjacka i. Det här är Fendi-skor. Ska vi dra av det jävla plåstret nu direkt? Vi är, vad drar vi in? Kan jag visa utan att ni alltså, säger exakt hur mycket det är? Eller på rövartråket? Är det en månad? Nej men herregud! Jag vill se. Jag vill se. Du driver! April var ingen dålig månad. Nej, här också. September. Nej men nej, nej men! Skojar du med mig? Men du måste ju vara Sveriges största. Ja, men det finns väl några som gör lite mer grejer kanske. Och de drar in mer? Men jag antar det, men de är uppe på grejer också. Ja. Vet hon Amanda som gör mycket. Vet du vem hon är? Hon är stora till. Ja, jo! Det finns en dokumentär om det. Ja, exakt. Ja, visste du det? Amanda Bredén. Ja, exakt. Ja. Finns det någon fik? Ska vi inte gå och sätta oss och ta någon kaffe eller något? Nu står vi så jävla. Ska vi sätta oss och ta något gott att äta? Ja, och ställa, vi har lite frågor. Jag vet inte, men en bärs. Ja, vi gick ner och satte oss på hörnet. Brukar du vara här eller? Nej, jag har aldrig varit här förut. Det var ju nej, vi fastnade i en egen hiss, jag och Pau. Oj, det är väska. Nej. Den där rök 25 000, det såg man en gång. Vi fastnade i hissen och då berättade du, för jag frågade Pau så här. Ja, men du har haft den här lägenheten ett tag. Och då sa du att jag bodde hos mitt ex. Mm, i Danmark då, i Köpenhamn. Ja, ditt ex innan norrmannen. Ja, då bodde du där. Mm. Och så vad hände sen då? Alltså han gjorde ju slut, det var lite stökigt mellan oss. Och så gjorde vi slut från typ, han gjorde slut med mig från ingenstans. Alltså han dumpade mig liksom från en dag till en annan. Och då hade jag ju hyrt ut min lägenhet precis i ett år. Så han gav mig 100 000 och så fick jag bo på hotell. Och sen sa han, jag vill aldrig mer ha med dig att göra. Ja, så han gav dig 100 000? Ja, så hon kunde bo på hotell. Mm. Vad gör han? Han är ju stormtät. Han är arving. Typ. Ah, hans familj håller på med försäkringar eller någonting. Ja, de är stormtäta. Ja, men det var också han som du berättade som gav dig 30 000 i månaden. Jag har aldrig fått 100 000 av mitt ex. Nej. När fan ska de komma? Jag tror att han är nog obehagligt rik alltså. Mm. Skulle jag säga. Det är alltså det är ett par hundra miljoner tror jag. Men var det lite därför också du nappade på honom? Nej, gud nej. Han är ju skitsnygg också. Ja, jag träffade honom i Tulum. Alltså, jag undrar om jag kan säga det här då. Ja, kan jag göra det? Ja. Kör. Första gången vi hade då så bröt han så. Bröt han liksom. Alltså, han fick operera sig. Nej. Grejer. Nej. Jo. Och vad gjorde ni? Han är mellan. Ja, exakt. På bryggan. På bryggan liksom. Ja, typ. Och sen blev han helt fast vid dig. Nej, men sen typ... ska jag nej, men sen... Du hade fått 30 000 i månaden. Ja, nej, men sen så blir vi typ kära på sjukhuset. Man har hört jättemycket men man vet inte riktigt exakt hur det funkar. Och det är jag supernyfiken på. Mm. Vad är dina största intäkter ifrån? Är det prenumeranter? Eller är det att du säljer... Alltså det är, alltså från det såg hur mycket det skiftar i, hur mycket man tjänar. Ju mer tid man lägger på det, desto mer tjänar man. Ja. Och nu har jag börjat göra lite grövre content, innan så visar jag ju inte ens. Känner du själv någonstans att du vill dra din, alltså såhär, här sätter jag ribban, det här vill jag inte göra? Ja, jo det har jag väl tänkt. Men alltså egentligen jag bryr mig inte så jäkla mycket såhär. Alltså det är lite grejer som sprids ändå. Du har inte s*** på. Alltså vi har väl haft det lite nu, när jag köpte den norsken, men... Ja, just det. Det är jättemånga som slider in i DM och bara, jag kan vara din stund typ. Ja, är det så? Lägger man ut det då, det ni har spelat in? Lägger man ut det efter liksom så att den ligger synlig för dina prenumeranter? Nej, gud nej. Hur fungerar det då? Alltså det de får alltså, när de prenumererar på mig, det är ju typ lite kul. Alltså får de ju köpa grejer i. Okej, så de skriver om de vill ha den filmen då och så får de betala för det? Ja, exakt. Om jag sett en vågskål då, vilken väg är tyngst? Är det pengarna med prenumeranter eller pengarna med... Det måste vara där. Är det det? 90% skulle jag säga. Ja, alltså jag eller? Vet... Alltså jag med det efter, alltså att de frågar efter... Ja, att de betalar alltså, för mer grejer. Jag har ett gratis konto med typ 3000 fans. Och där kan de köpa grejer i tiden. Och sen har jag ett konto som jag har typ 1300. Och så är det 25 dollar i månad. Kan du se prenumeranterna vart de kommer ifrån? Ja, gud ja. Vad är det största? Alltså, det är väl Stockholm, Göteborg. Är det det? Ja, det är så. Sverige är största alltså? Mm. Ja, det är så. Ja. Men vissa lägger ner riktigt mycket pengar. Alltså, det gör ju folk som har gett mig liksom, säkert 200 000. Alltså, min gamla tjejkompis,
hon träffade en kille på och han trodde ju att de hade en relation, så han köpte saker till henne för 700 000. Säg att jag går in då på din och så kan jag betala för att få en som alltså bara jag får, ingen annan får en video, jag vill bara ha den. Man säger ju det. Ja, den här videon skickas till flera liksom. Ja, men det är väl lite så här om någon som köper en, alltså någon som tar en de kommer alltid känna sig såhär, de kommer alltid säga att du är den snyggaste jag har haft. Vi vet ju inte så mycket om branschen. Men den är ju, han har ju hört så mycket om den. Den är så stor, alltså jag är ändå på 0,2, alltså 0,21 alltså, alltså i följare liksom. Men de som är mest följare, de är liksom flera miljoner och tjänar liksom en miljard om året. Skål! Yay. Kul att du delar med dig. När vi pratar just arbete då. Hur mycket tid lägger du varje dag på jobbet? Oj, alltså säkert 40 minuter kanske. Oj, alltså jag har ju en content dag. Det lät som att jag oj, säkert 12 timmar. Alltså. Åh herregud. Oj, ja, säkert. Ja, men det är minuter. Men, och det är, och jag typ en timme, ibland sitter jag 2 timmar. Men det är inte så här, nej, inte så länge. Men behöver du, men vad är det, då är det halvtimme smink och halvtimme filter? Nej, alltså jag kör ju en content dag i veckan. Så jag kan inte skicka ut bilder och filmer varje dag. Det gör man inte heller. Nej, utan jag har ju typ 4-5 filmer, eller ja, typ 10 filmer som jag alltså rundar med hela tiden. Okay. För att den som köper en film för typ 50 euro eller dollar kommer ju inte köpa samma en dagen efter för 50 euro. Jag kan tänka mig att det är många som skriver och så till dig. Mm. Vilken är den konstigaste förfrågan du har fått? Jag har ju så här grejer, de kallar det för mistress. De typ säger att man typ din feta gris blir lite typ, och så skickar de typ bara töm min plånbok, alltså så här. Va? Vill de bli fredade? Ja, ofredade, eller säger man? Ja. Mm. Ja, de vill att du ska vara dominant. Trycka till dem. Ja, men nej, men typ bara så här, jag ser till, skriv inte så mycket typ. Jag ser till när du får svara typ så här. De vill att du ska säga det. Ja, men typ, alltså det var en kille som gick upp i min lägenhet. Jag skulle bodde tillsammans med en tjejkompis. Ja, så skulle jag gå ner och träffa min pappa. Han skulle lämna någonting. Så då går jag ut från porten och då möter han mig tydligen och jag släpper in honom i porten, men jag märker inte det. Då så går jag upp så här, vad fan var det luktar rök i liksom, alltså i hallen. Mm. Så står det liksom en presentgrej, alltså så här ett paket liksom i hallen. Oj. Då har han ju gått in i lägenheten och sänt paketet där. Och så bara så skrev typ så här, det är meningen att du och jag ska vara en par typ och så här. Och sen typ så fortsätter han att hänga runt här i typ flera veckor. Vet du vem det här är? Ja, jag är polisen. Ja, jag menar det. Ja. Om Josefin Ottosson hade kommit här ute, ni hade inte ens hälsat på varandra, eller? Jag är ju besviken på henne, för att hon har ju typ så här. Hon tjänar pengar på en video på där ditt ex. Alltså vi av, alltså typ så här, i typ 10 sekunder, typ 20 sekunder, mitt ex då. Mm. Och sen typ så händer den här kvällen, vi bråkar och så väntar han nyckel till hotellrum, så han går upp till hennes hotellrum. Och ja, han är väl arg på mig, han har inte fattat vad han har gjort riktigt. Och så här, och jag skickar bilder till henne hur jag ser ut. Okej. Okay. Och ändå så, jag tror att hon 100%, hon säger att hon inte har gjort det, men... Tror du att ni kommer bli vänner igen, eller är det liksom kört nu? Alltså jag vet faktiskt inte. Jag tyckte att det är just fel. Kolla läget, se om de kan bli sams. Hallå, Josefin. Hej Josefin, det var Lukas här. Hej! Hej, hur är läget? Det är bra, hur är det med? Jo då, det var bra, det är bra. Ska du iväg på lite jobb eller vad hittar du på för något? Är du i Stockholm? Jag är i Stockholm, jag ska åka och rida faktiskt. Jaha, du rider, så där ja. Men du, jag har en fråga till dig, det är så här. Ja. Vi gör en inspelning med Pau idag. Ja, jag vet. Jag har pratat med henne och jag tänker att ska vi inte ta och lösa det på något sätt? För hon är öppen för det och så kan vi bli vänner igen. Oh my god, alltså jag vill ju lösa det. Ja. Men jag har väldigt svårt att se att jag kommer förlåta henne. Ska vi inte se om vi kan ta det på plats då? Ja, alltså det hade varit skönt att få henne att sluta försöka anmäla mig. Ja. Det kanske hade varit skönt, ja, om hon nu gör det. Men kan vi höra oss om en liten stund då, så kan vi se. Det gör vi. Okej, tack så jättemycket Josefin. Ja, tack själv. Ja, det är bra. Okay. Nu agerar jag någon psykolog här, men jag tycker ändå att nu kom det fram grejer som Josefin sa, som inte Kappa har sagt. Kappa sa ju vissa grejer. Så jag tänker bara, fan ska vi inte bara lösa det här? I övrigt, hur har det påverkat dig alltså, att du gör? Om man kollar på det negativa när det kommer till familj, vänner, yrke, alltså inte alls faktiskt. Mm-hmm. Nej, alltså vad säger din pappa?
Ja, men han är väl inte jättenöjd med det. Alltså min mamma tycker bara att det är kul. Min plastpappa hjälpte mig med ett förut. Hur gjorde han det? Ja, men så han hjälpte mig med betalningar och ja, så här. Ja. Oj, vad fan, dumt det här spårar nu. Ja. Vad dumt det blev. Nu har vi bokat en taxi. Vi ska åka till Hunky Möller, underklädesaffären. Och så ska Pau shoppa lite för plåtningen. Så det kommer snart en taxi. Kanske vi får välja underkläder? Ja. Ja. Vad gillar du för färg? Ja, men jag tycker ju om vitt eller svart, jag är en basic. Vitt är ju lite risky. Ja, du tänker om du är bajs? Ja. Jag tycker inte skita på mig. Nej, men det behövs inte, kan jag säga. Kallis kalsonger, det är... Tröse som tröse, det är bara att ta något. Här har vi det. Det här är kolla här. Är det en? Kolla, det är en för varje här, eller? Nej? Ja, jo. Oj, men då har man rätt stora. Eller? Nej, men alltså det är väl, vet du, man ska i dem. Ja, just det. Jaha. Men vad fan är det? Vad är det? Vad är detta? Det ska, men det är ju inte mycket. Det är inte mycket. Nej, det är inte så mycket stöd i det där, tror jag. Men stöd, det är inte så, men du kan inte ha one piece på. Det är stöd vi letar efter nu. Nej. Du blir inte varm i det här. Jag tycker, fast det där är... Nej, jag har en sån där hemma också. Alltså inte med sån, utan med vanliga trosor. Det var lite cool. Det är sån där jag har hemma. Har du sån där du har? Du får välja, Lukas. Ska jag välja? Det här ser ut som ett projekt. Kolla här vad de har hållit på med ringar. Och... Ska jag sätta den här då? Ja, det blir la bra. Vad fan, det vet jag inte jag. Jag har en fråga. De här när du använt dem. Finns det något intresse av att du... Säljer dem, ja. Ja, men det brukar jag inte göra lite riktigt. Men ja, det är lite konstigt. Ja, men alltså, man kan sälja det till fans. 1 och 5. Oh. 1 och 5? Ja, Jossan gjorde det. Vi köpte ju trosor från typ H&M. Tog av oss dem och satte på oss dem. Och så skickade vi dem. Oj, det var så. Du får 700. Inte det här väldigt, väldigt konstigt? Ja, gärna. Jag tycker du kanske? Det här är mitt liv som rockstar. Det här blir väl bra. Ja. Ja. Det blir jättebra. Mm. Så länge du är nöjd. Ja. Har du hittat outfit nu? Ni vet fotbollshuliganerna. Oförutsägbara. Skriker. Fan, livsfarlig. Ja. Gör det nu. Ja. Ska du kolla på Crystal Palace eller? Ja, det ska jag med familjen. Ja, fan är det. Lyckas nu, för du betala. Ja, du får pappa betala. Ja. Tack så mycket. Ja, det var så lite. Det... Vad ska vi göra för någonting? Nej, det vet jag inte. Det är underbart att Lukas får betala. Tack så mycket. Tack, tack. Ha det bra. Tack, tack. Det går inte att missa att han har en studion här i alla fall. Ja, det är frågan. Hej! Jag tänkte att det är som går till tandläkaren. Nej, men jävla kusin! Men är inte... Är det inte alltid lite fett när du kommer? Jo. Hörrni, ni behöver inte ta av er skorna. Nej, men... Åh, vad kul, det är att man känner alla så här jättebra. Nej, men titta, titta här inne! Bingo! Ja, det där är ju, vad heter det... När man blir lite äldre så har man ju svårt att ta sig ur sängen. Aha. Så då har jag... Då sträcker jag mig. Nej! Och så får jag lite hjälp. Men låtsas att jag kan vara djupare då. Ja, du är djupare, ja. Ja. Ja, men då är det bara jag. Ja, då är det så här. Ja, det är så här. Älskling, vi borde verkligen gå upp nu. Bara lite till. Ja. Nu börjar det här så här. Och sen kommer den här också, den här. Är det massage? Nej! Vad har du? Inte alla det? Nej. Eller har inte ni det? Vad kostar finns den här sig? Ah, men för fan kan det kosta? 150. Ja, det är Carpe Diem. Men det är fan vad kul att se Cayman live. Ja, jävligt kul! Men han var i bastun. Du hade väl en bastu här? Ja, bastun. Har du en bastu? Du hade en bastu här. Vänta lite nu. Har du en bastu? Vänta, jag har en fråga. Har du bastu hemma här? Den här? Hur är det ens möjligt? Hur är det möjligt? Va? Fan, det här ska ju vara motorstyrt liksom. Ah. Så härligt. Nej, men har du pissoar? Pissoar än? Det är sjuka. Men hur många duschar är det här? Jag är faktiskt, när du säger det, faktiskt lite kissnödig, så att jag... Du ska kissa den här. Åh, fy fan. Hörrni, lycka till nu med allting. Fan vad kul att... När var hon på benen, Pullan då? Det var tidigt. Var du på benen? Ja, det var inga problem. Nya Pullan på. Och när vi satt 8 stycken alarm. Pullan på punkt 0. Pullan på punkt 0. Nu har vi gjort det mesta som man kan göra på en dag, men
Det är en grej vi har missat. Jag har ju fått tag på Josefin. Och det vore ju jättekul om vi kunde avsluta glatt också, att ni blir vänner. Och hon sitter faktiskt här inne just nu. Så ska vi gå in och se om vi kan lösa det här kanske? Ja, ses verkligen. Hur känns det? Alltså det är lite så här, jag vet inte riktigt, men samtidigt så jag vill inte bråka. Nej, vi vill att ni ska vara vänner. Ja. Så här kommer det, Lukas, du får agera psykolog. Och du och jag, Kalle, vi är bodyguards ifall någonting skulle hända. Då rycker vi in. Då rycker vi in, ja. Ja. Okej. Okay. Avslutningsvis, vi ska avsluta den här videon med att folk är vänner. Hej! Hej! Hey. Läget? Det är bra. Hej, Lukas. Hey. Trevligt, trevligt. Tjena, hej, Jonas. Trevligt. Hej, Kalle. Tjena. Ja. Är ni nervösa? Ja. Lite. Men det behöver ni nog inte vara. Mötet är öppnat. Ni är bästa vänner. Eller vad? Kanske man säger. Jag vet inte vad man ska kalla det nu, men ni bråkar lite. Jag har ju pratat med er båda idag. Ni har ju sagt att ni kan tänka er att bli vänner igen. Så... Ja, det hade ju varit bättre att lösa allting, för att jag har ju typ ingen umgås med annars. Absolut, att det hade varit ganska skönt att lösa det här. Ja, jag har ju inte anmält mig heller. Nej, gud nej. Jag tror att du la ut någon sån här typ screenshot på att du hade gjort det. Jag jävla svarade. Vi ska inte anmäla varandra. Men det känns som, ni har ju bråkat över Christian lite. Över? Nej, verkligen inte. Jag blir så arg när folk säger det, att det är över det. Under? Nej, det är på grund av. Alltså det är på grund av. Vi skiter honom. Men har du gjort det? Jag har hämtat alla mina grejer. Hur det går. Det är vi bevis på faktiskt. Ja. Kommer igår natt, kommer hem. Ja. Kan ni tänka er att liksom bli vänner på riktigt nu? Alltså jag blir fortfarande irriterad när jag pratar om det. Men jag kan tänka mig att liksom släppa det. Vi gör det. Ja. Vi släpper skiten bara. Sen var det dock lite mer som hände än bara det efteråt. Men... det kanske inte är relevant nu. Födelsedag, ensam och hänger ut med. Vad krävs från båda sidor för att ni ska kunna bli vänner igen då? Nog kanske ta en shot. Ja, vi kan ta en vänskapsshot. Det här känns ju bra. Ja, du vet, de blir vänner, vi får en shot. Ja. Det är lite win-win över hela. Fan, om man inte ska bli psykolog. Skål för vänskapen och vuxet och moget att ni tog livet. Ja. Och så måste jag säga eloge. Tack så mycket för idag. Tack för idag. Tack snälla Paulina. Vänta lite, jag måste. Där kan man fiska, gös och ta ett av. Skål! Kan man fiska gös och ta ett dopp? Kan man fiska gös och ta ett dopp? Det är Lukas. En gång tillsammans. Det kan man fiska gös och ta ett dopp. Skål! Skål! Nu drar vi hem. Nu drar vi hem. Perfekt. Nej, det var inte bra. Niklas, ge mig den här. Lite bra. Fan, ni kanske tror att vi skiter i Niklas. No, skål.